Ja, Danne, har du hunnit titta vilket avsnitt det är än? Och vilket är det? Ja, 103. Ja. Oh, första såg gången. Han såg pass att han kollade på Spotify när han sa det. Nej, jag kollade på Audacity. Bara se så att den hoppar igång. Nej, det gjorde jag inte. Audacity säger han. Bra, vem vet. Audacity, men det var Audacity. Samma skit. Jag har en coolare version. Ja, det har han. Ja, jag ska nästan skriva ner den till grej. Danne stavar coolare med K. Ja, Danne eller Q kanske. Coolare. Mm. Ja, vad har vi på hjärtat denna underbara måndag? Den 18 juli spelar vi in här nu. Och det har ju hunnit hänt en del. Vi har fått en ny VSOP-vinnare. Vi har en liten... Vem var det då? Ja, men jag ska bara säga lite annat. Aha, nu ska jag så här kort med så här, och i dagens nedre kommer vi prata om det här. Nej, men jag tänkte säga jag hade världens bästa. Nu får inte göra så där. Ja, sen hade vi världens bästa. En potentiell tillvinnare som skulle kunna gå riktigt långt och vinna ett av de fantastiska eventen som är under Festival Series online. Så vi börjar väl där. Vi har väl en hel del som ska betas av. Men först och främst stort grattis till Espen Jorstad, norsken, som vinner VSOP Main Event 2022. Efter ett ganska sjukt typ finalbord och mycket liksom så här händelser och allting. Men jag kan ju nästan leda över till Danne, så kan ju du få säga, för du sa ju någonting igår under streamen. Nej, men jag att du tyckte det var helt sjukt. Jag har sett mycket sjukt på det där. Om det var final, alltså jag har ju bara sett de små recapsen från det. Mm. Och sen var det var ju någon horribel flät med fyror också som, ja, det den vann han ju dock. Han spelade, ja, men den går vi inte in på nu. Men däremot så när de var heads up Jorstad mot, vad hette han då? Attenborough. Ja, det var en australienare. Ja, precis. Och då kom det i en hand, så var det tre bett. Han hade tre bettat Jorstad och det var syn. Kom till floppen. Jag tror ni får kolla på den där själva, för jag vet inte exakt action. Men på river så ställer Jorstad all in för värde och han har bäst hand. Spoiler alert. Ja, och då går ju den här Attenborough in i tanken i 15 minuter tror jag klockan stannar på. 15 minuter! Var det sista handen eller var det den så första? Så jävla tiltad alltså. Han kan inte bara syna av. Och Galfon hade tweetat så här: jag hade synat efter 2 minuter och åkt hem. Typ. Jag hade varit på väg hem. Jag hade suttit i bilen på väg hem. Liksom. Men det är en ganska rolig grej. För jag bara säger, alltså, att tänka så där länge kan inte vara bra heller. Liksom. Det är, och det till, alltså, sånt där tiltar ju mig. Total, alltså. Jag tycker inte heller om det. Nej. Men det var lite kul. Eric Lindgren skrev så här att han tittade på handen, sen skulle han hjälpa en polare bära ner en soffa, liksom tog typ 10 minuter. Och när han går tillbaka så var det samma hand. Ja, ja. Och ja, Vanessa Self ska också bara säga, hon gick bananas på den här jävla heads-upen. Men fortsätt. Visst, det är alltså ett extremt viktigt beslut, förstår jag. Men liksom en kvart. Sen Jorstad vill ju inte, han sitter där stencool, vill ju inte kalla på klockan heller för att det kan påverka beslutet. Så det förstår man ju också. Jag tycker att de kan införa dealer klock kanske. Dealer får säga till, nej nu, ta liksom publikens klock, någonting. Alltså för så där länge får du inte liksom... Det är helt sjukt alltså. Men det är för att jag ska bara säga, i de större, alltså de större eventsen med mycket mer pros, då har du ju infört att det är, du har väldigt mycket timebanks och allting sånt där. Ja. Live också. Jag gillar ju det där formatet när de har kanske 20 så här, timebanks och kastar in. Alltså när de kör med klocka. Och jag tror det är ger dem lite fler då inför ett finalbord kanske. Jag vet inte. Men för ska man börja ta, för det var inte bara det här beslutet som tog lång tid. Det var ju andra beslut innan finalbord och på finalbord som också tog många minuter, vilket det kan vara lite långt ibland också, så ja. Men, får jag bara ja, det knäpper. Ja, din mick knäpper, Danne. Ja, okej.
Ja, men det är ett nytt headset också, eller? Ja. Ja, men vi får se om det kanske löser sig. Men man hör att det knäpper lite grann och det får väl folk ha lite överseende med, för det är inte så mycket vi kan göra just nu. Nej, skriv arga insändare direkt in i annat mailkorg. Kommer jag aldrig tillbaks. Det som var lite kul också, om man tittade på den här headsappen, då han Attenborough kommenterade ju på, mot Jorstad, att Jorstad tänkte för mycket vissa händer, liksom typ så här pre och allting. Sen är det ju lite skillnad när man spelar preflop och sitter liksom mot ett beslut för livet i VSOP main event, men då hade han i alla fall kommenterat, ja men vi kan väl speeda upp allting, och just där hade vi bara suttit helt liksom cool. Han sa ju inte så jävla mycket och allting sånt, men nej. Men ja, i alla fall, för de som tittar så blir ju en återkommande hand för Attenborough i alla fall knäckt fyran. Så det blev hans hand då. Men det blir, alltså det var så mycket folk, alltså jävlar vad mycket kommentarer och åsikter och sånt det var efter det här och alla tanks och allting sånt. Så. Men jag tror att det är bra, det ska skrivas mycket om såna här events, och det liksom ska vara mycket fart på Twitter och allting så att det sprids till andra. Och väldigt kul att det är en nordisk vinnare i alla fall. Eller tycker vi det? Nej, norrmän, den får inte vinna, jävla norrmän, som Danne sa igår. Ja, man får väl hoppas för hans skull att han inte är bosatt i Norge. För då blir det väl 50% rätt i skatt. Ja, det är hälften, om jag minns rätt. Ja. Men då har han ändå 5 miljoner dollar kvar. Så han fick 10 miljoner då. Ja, och sen har han procent, vet du. Ja. Ja, men det där är, alltså om man skulle spela VSOP och man är bosatt i Sverige och så vinner man mycket, då hade man ju, om man säljer av procent, då får man ju säga, ja ni får ju procent efter skatten är betald. Det hände ju för Screaming Swede när han kom jättebra 2004 eller vad det var. Och han betalade ut allting innan. Men då fuckade ju folk honom eftersom att de ville ju inte betala skatten när han fick skattechocken sen liksom. Så det blev ju jävla tråkigt. Nej, ja, det var ju en jävla miss. Ohederligt. Också, men ja. Det är väl så där. Inte att man har gjort det själv förstås, men att vissa människor kan ju vara så där att de inte vill betala skatten. Nej, men så var det. Men i alla fall väldigt underhållande VSOP main event. Kenneth Tran gick långt, en gammal känd spelare. Vilka var det mer? Ja, typ Ali Imsirovic gick också långt och några andra. Och framförallt Corey Aldemir. Han kom väl typ topp 100 eller någonting sånt där. I han som vann förra året. Ja, jag har inte sett någonting förutom på Dinegs vloggar. Nej, precis. Det är allt. Ja, det kanske, ska vi prata om det också eller? Det senaste avsnittet han släppte från vloggen. När, ja, Danne är duktig. Ja, Danne, du kan ju berätta vad som hände. Jag sitter här och kollar vad det kan vara för fel, men det blir ju sån här, jag ser på att, ja, nu är jag på ljud, min ljudkvalitet här. Det blir så här spikar bara. Random. Ja, men det är för att det knäpper. Kan du koppla lös micken? Bara dra ut den. Ja, dra ut den och stoppa in den. Det låter typ. Hallå? Hallå? Prova med det där. Hallå, vi får se. För det kan vara, det är någon form av connection. Ja, jag gillar egentligen inte att man kan ta lös micken där, för det blir så mycket skit glapp, man håller på med. När man har nytt headset så. Minns ni förr när man hade Siberia-mickarna? Och typ man kunde typ sätta en sån här i typ kragen eller någonting sådär. De gick sönder hela tiden. Det var den sämsta micken någonsin. Ja. Vad var vi? Dinegs vlogg. Ja, exakt. Och saken var ju att han visade ju sin, helt plötsligt i vloggen så kommer det upp hans hand är helt blodig, liksom uppskrapad typ, och så han bara this was sick, bla bla bla. Tydligen så var det ju en fejkad skottlossning, eller folk hade hört liksom glas gått sönder typ. Vissa sa ju att det var att det var så här firecrackers typ smällar då, och vissa hade blivit rädda, och sen hade alla börjat springa i panik, och han hade väl inte riktigt uppfattat det, och sen ramlade väl då och folk trampar liksom på han typ. Och det blir ju så i paniksamlingar, vilket, alltså är det ännu mer folk så kan det ju gå riktigt illa om du hamnar under folk liksom. Vi vet ju många så här festivaler har blivit ja, då blir ju folk nedtrampade. Ja, det blir så och mycket dör, tryck liksom. Och folk står långt fram och blir ihoptryckta och ramlar ner och inte tas upp.
Exakt. Även fast folk runt omkring försöker flytta så går det inte för det är så mycket tryck bakifrån. Ja, det är så de trodde alltså att det var en shooter på plats. Men ja, det visade exakt sig att det inte var så. Vilket var jävligt tur. Verkligen, ja, verkligen. Läskigt. Och han sa ju det själv också. Bara, fan, det spelar ingen roll att det inte var det nu. Men det kändes som det. Han bara, att när jag låg där och har ramlat så kände jag, nu jag körd. Liksom. Nu kommer skottet. Så det var en obehaglig upplevelse för många som var där på kasinot. Men som tur var så var det inte någonting. Alltså, nej, det var falskt alarm. Nej, fy fan. Jag kan bara säga lite först, Anne. Har du gamla headsetet kvar? Nej. Har du slängt det? Ja, eller det ligger i källaren tror jag. Ja, okej. Nej, alltså det knäpper lite. Jag vet inte, det kanske inte går att göra så mycket så att vi får väl köra på. Och hoppas att det inte knäpper allt för mycket. Men det är liksom, inte ens när jag pratar så går knäppen. Ja. Ja, det kan vara. Det är inte bra. Folk kommer inte gilla att lyssna på det. Nej. Nej, men pausa då. Jag kan lämna. Nej. Du ska ju prata om FPL sen senare, Danne. Eller allsvenska fantasy är det kanske. Ja. Alltså, men det har jag alltid gjort så här förut. Det är sjukt irriterande. Men, Vissa avsnitt så kan det vara så att förhoppningsvis så blir det inte framöver nu när vi vet om det, men det får bli så här nu. Men förhoppningsvis ska folk ha lite överseende. Vi kan väl fortsätta också. Vi tänkte gå in här förut på, innan vi kanske tar det, så kanske vi kan säga hur det gick i söndags. Har vi något roligt smaskens ifrån söndags som man kan berätta? Alltså hela streamen så var det kallaste någonsin för alla tror jag. Det var grispack överallt. Jag klockan kvart över 12 hade ett bord kvar. Det var väl 7k i hålet och då var det en 10 euros rebuy jag spelade. Så vi stängde ju streamen där vid 1. För jag tänkte jag orkar inte sitta och entabla den här när det är 60-70 pers kvar. Och sen så kom jag fyra i den ändå. Så att jag gick faktiskt plus 600 kronor i söndags. Så att jag fick göra en klassisk vändning, så det var kul. Måste säga. Ja, det var fint. Jag tror jag kom trea i båda 200-ringarna. Sen backade jag inte ashårt, men rätt hårt efter två riktiga äckelpotter i Omaha Cash Game. Men annars så var det väl helt ok. Danne då? Ja, nej, jag hade ingen vidare session. Vändningen kom aldrig riktigt. Och, ja. 7 ner. Ja, får man väl ta. Jag kvalar ju dock in i en 215 dollar som går nästa söndag, så det är bra. Det var ju fint. Ja, det är schysst. Ja, Rutger, han plussade 3-5, men han var fan inte glad. För att han kom ju långt i den här festival series online. Jag vet inte, 109. Det var ju, jag tror det var 16 kvar eller någonting, så höjer han upp med SS och Big Blinden Chava 25 bigs på Rutger. Och Big Blinden 4 då floppar fyrtal. Vinner Rutgeren ligger han 3 eller 4 med 15 spelare kvar. Och upptopperen är 7000 dollar plus bounties. Och den finaldagen spelas idag måndag, så att den kommer redan spelas när vi släpper det här. Men vi har vår kära Rosjon som är kvar i den och ska spela finalbordet här ikväll måndag. Tror han ligger 3-4, tror jag ligger någonting av 9. Han har över 1000 dollar i bounty samlade redan. Han fick stå med sin SS när det var två bordkar, kan man säga. Han hade väldigt goda kort. Åkte på några nitar där i slutet. Jag railade för att jag ändå satt och entablade till kvart över 4 eller någonting. Så att, nej, stort. Hoppas han har vunnit när det här släpps. Ja, verkligen, lycka till. Ja, stort lycka till där, ska sägas. Och det är Festival Series Online. Det är alltså en online-serie på trippel 8 poker som jag, The Festival, har då. De spelar tisdagar, torsdagar, söndagar har de sina events. Så att där borde man verkligen passa på att spela där. Det är fina garantier, väldigt bra värde. Går jättemycket kval dagligen till dem där också. För det är mycket 109 och 55 och sånt där. Men det finns väldigt mycket kval som man kan köra. Det blir väldigt bra värde oftast, alltså att de inte täcker garantin. Nej, och så är det mycket kvalare som kanske inte var med att spela sagt, så det är lättare att sätta press och sånt där.
Så det rekommenderas starkt. Jag spelade också 109an. Jag fick också in med SS mot S-kung. Man floppar en kung och revrar en kung. Och sen nej. Var det hejdå för mig. Fy fan. Ja, det var lite synd. Men det var så pass tidigt, det var fortfarande later kvar där. Så att då, det gjorde inte så ont. Men nej, nej, men det var kul. Det är så jävla kul att spela poker nu. Alltså även fast man saknar de här riktigt fina resultaten, så känner man att man spelar jävligt bra. Eller ja, spelar jävligt bra i förhållande till vad jag kanske är kapabel till. Det är många som är riktigt duktiga och säger du spelar på mediokert. Men enligt mig själv så spelas det bra och det är bra grejer. Så det är nice. Ska vi bara se till att man får ta sig ur den swingen helt. Men vi är på god väg att ta igen en tredjedel kanske. Precis. Och jag kan säga så här, är det så att man vill ha ett konto på 888 Poker, så får man gärna skaffa det via valuetown.se och klicka på bonusar, så har man det där. Kan man skapa ett via vår länk och samtidigt stötta Valuetown. Ja! Mycket bra. Yes. Men absolut, väldigt roligt med The Festival Online. Don't miss that. Vi har en annan rolig grej kring VSOP. Eller rolig, jag ska inte säga, det är inte roligt för den här personen. Det är ganska komiskt att det blev så här. Det var så att alltså World Series of Poker, de som anordnade, de hyrde in en Jack Sparrow lookalike som liksom, han var väl känd liksom för att han skulle göra och liksom klädde ut sig. Och han hade på sig liksom den här klassiska håret och hade på sig en sån här fejkpistol och allting. Men det som var att han fick spela färdigt turneringen. Sen precis efter att han hade spelat färdigt den, så väntade liksom 10 så här security guards på honom, bara för att liksom leda iväg honom. Och så gav de honom liksom så här trespass warning, som innebar att om han sätter sin fot på Caesars property eller VSOP property, så liksom kommer han arresteras. Och då var det VSOP som hyrde in honom för att vara med, och så springer han djupt i VSOP, och direkt efter han är färdig då bara skickar de ut honom. Inte det helt sjukt? Ja, det är faktiskt sjukt. Ja. Att de inte kan göra någonting. Ja, men alltså, hade de fått sagt det att ja, men ta bort pistolen bara, så får du liksom göra. Man fattar ju att om de har anordnat någon, så jag tycker det är så sjukt alltså. Ja, det är jävligt märkligt. Pasket också. Aldrig mer får liksom sätta sig. Eller jag vet inte, det står i alla fall att det var forever typ så. Men jag kan ha fel. Han kom 195 plats, var 54 000 duls. Mm-hmm. Ja, och vi kan plus på Caesars i alla fall. Mm. Ja, exakt. Får man väl anta. Nej, så där, ja, där är det ju jävligt märkligt. Jag vet inte riktigt, man kanske inte har alla detaljer, men det verkar extremt konstigt. Ja, det är det som är läst. Vi rinner för att göra det här och så gör det, och så får du inte vara med för att du gjorde det för bra. Nej, exakt. För att du var för autentisk. Ja, jag läste lite tweets, eller det han i alla fall, hans kommentarer var det. Så det var, nej, det var sjukt faktiskt. Det var sinnessjukt. Sinnessjukt. Dog Polk avslutar sitt samarbete med Coinflex. Förr i tiden, det pratas en del Cornflakes om det fortfarande, men Coinflex, ja. Men det pratades mer om det förut med krypto och allting sånt där. Inte för att det har dött ut helt och hållet, men när det är så att sånt går hett så pratar ju alla om det. Sen när det är så att det går lite sämre så slutar alla prata om det. Och Dog Polk hypade någonting som heter Coinflex, som var någon sån här sida för krypto. Och det slutade med att de frös alla tillgångar till de som hade det där, så då gick han ner som ambassadör. Och han liksom gick ut med ett uttalande och allting att han hade känt sig lite lurad och han hade inte fått någonting och sådär. Men han gav sig inte där, utan det han gjorde var att han gav sig på Phil Hellmuth istället, som, men han har någonting som heter Bitcoin Latinum. Ni har sett på hans typ caps, har han haft någonting som det stått på. Och då gick Dog Polk direkt efter honom och sa liksom, men det där är ju helt uppenbart scam. Allt som har med bitcoin att göra som inte är bitcoin är ett scam. Och Phil Hellmuth blir lite så här, varför ger du på mig liksom? Så här, men du har ju i princip gjort helt samma sak, och Phil Hellmuth hade ju inte fått någonting för det här heller. Så det kändes ju lite som att Dog Polk bara ville ge sig på Phil Hellmuth för att inte verka se så dålig ut själv. Rikta bort ljuset. Ja. Sen skifta så, fokus. Precis, så Phil Hellmuth har varit inblandad lite där. Han var väl med det här Ultimate Bet som typ skämade folk och allting. Jag vet inte om det var Ultimate Bet, men det var någonting sånt där i alla fall. Back in the days. Ja, det måste ju vara länge sedan, exakt. Det är länge sedan. Ja, men precis, Ultimate Bet scandal. Så ja.
Jag vet inte om han fick pengar då heller, men det tror jag. Här fick han ju coins som inte är värda någonting. Det blir ju bara skräp liksom. Mm. Så. Ja, det är en gamble det där. Med krypto. Ja, men så är det alltid med nya grejer liksom. Så folk var så jävla anti typ internet och vissa saker när det kom. Och man får väl se. Time will tell. Om det är någonting som man hänger i granen. Jag tror i alla fall på krypto i den meningen med att jag tror att sånt kommer bli... Alltså det är väldigt enkelt sätt att liksom snabba transaktioner och allting sånt där. Så vi får väl se. Inte för att jag rekommenderar att någon ska köpa det, men... Nej, alltså tekniken är ju bra. Ja. Det är bara att det är nytt. Framförallt med nya saker och sådana saker som kan utnyttjas av många människor. Det är liksom så här, många människor som ska ta sig in på internet och folk som blir liksom bedragna och allting sånt där. Och folk vill tjäna snabba hackor. Det är lätt att få med många, stor mängd människor som är med på ens projekt. Så man får verkligen vara försiktig när man håller på sånt där. Alltså med sånt. Det är extremt viktigt. Och man ska inte satsa hus och hem. Nej, för fan. Vissa som har gjort det. Och sen de här som verkligen lyckas. Alltså. Ja, men man ser, han satsade allting. Ja, han kanske var en 0.5% och hade sån jävla flyt. Ja. Då är det bättre chans på att lägga på rött. Han var ju 50 i alla fall. Ja. Ja. Ja, precis. Ja, nästan. Det finns ju grön också. Ja, just det. Mm. Precis, den jag la på när vi var på färjan hem. Ja, så och sen du fick en utskällning av mig då och sen... Ja, alltså ta pengar och stick. Ja, 5 minuter senare då var man gul. Var ju så dåligt betalt och så fick jag jättedåligt för att sätta nummer också. Ja, det var ju riktigt uselt alltså. Det var ju alltså de där pengarna man bara blev av med typ. Så mycket pengar, ja. Nej, jag ska. Ja, det var inte ett skämt. Okej. Ja, det kommer väl bli ett kortare avsnitt idag och så det kanske är bra med tanke på Dannes värdelösa mikrofon. Ja, nu har jag märkt att det inte är mikrofonen. Det var ljudutgången. Nej, jag mutade och det fortsatte. Det är fast nu har vi inte hört det. Men vadå, du kan ju, vad mutade du? Discord? Jag ser ju de här blåa hacken. Så ja, det kommer ju från din mikrofon. Ja, men när, ja, jo, jag vet. Men när jag mutade så kom de ändå. Men det mutar bara Discord. Det djupar väl inte datorn? Jag mutar bara här, headsetet. Ja, men mutar du mikrofonen då också? Ja, mute-knappen. Alltså... Då mutar den micken också. Alltså det måste ha någon förklaring. Det där är ju en ljudgrej i alla fall. Så det kan inte vara någonting annat, tänker jag. Ja, alltså på det program vi spelar in med nu, du spelar ju bara in din mikrofon. Så det är den som, det är där ingången är. Ja, men hur förklarar du då? När jag mutade micken kom spikaren ändå. Ja, men det är ju någonting i din mikrofon i så fall. Alltså att den skickar, även fast det inte tar in någonting. Det kan ju vara något i mikrofonen som gör att du får spikaren. För det är inget ljud som aktivt kommer in i det som gör med spikarna. Det är någonting med headsetet i sig. Vi får se. Vi får spekulera det någon annan gång. Vi har lite saker som Danne ska ta upp. För Danne har ju faktiskt gjort så här att han har lagt ner jävligt mycket tid och kommer lägga ner mer tid på någonting som är, ja, ett litet, inte nytt fenomen, men ett nyare inslag i världen som inte är så nytt heller, för det har funnits ganska länge, men det har blivit större. Vi har ju kört de här fantasy-ligorna som har blivit större gång för gång som vi kört det. Så Danne tog, ja, han tog tjuren i hornen och skapade någonting häftigt som Danne ska få berätta lite mer om och sälja in det. Så go Daniel! Häftigt och häftigt. Nu vet jag inte om jag kommer kunna spela in fler avsnitt när micken är så här kass. Nej, men vi har ju, eller jag har börjat köra fantasy-rekarna och det innebär att jag går igenom ett lag varje dag fram tills deadline, FBL deadline som är 5 augusti. Jag tror sista avsnittet kommer släppas 4 augusti. Så det blir en dags marginal då. Och då går jag igenom 4 spelare. Varav en som, ja, ni får se om ni går in och klickar. Jag kommer inte berätta mer. Så, men ett kul koncept. Ja, jag har fått lite inspiration från vissa andra såklart, men jag har gjort det lite på mitt sätt, så jag hoppas det uppskattas och ja, se till att kolla så känns det som jag har lagt ner tiden i, eller inte lagt ner tiden i onödan helt enkelt.
Det tror jag. Det man också kan tipsa om, det är att vi har en Discord-kanal som heter, den heter väl Fantasy. Ja, det är faktiskt en väldigt bra drag. Fliken hashtag Fantasy, ja, exakt. Och där många är inne och spekulerar lite kring FBL. Hur deras lag, första lag ska se ut helt enkelt. Det är allt handlar om det. Det är två veckor kvar nu, va? Lite mer kanske. Det är mer, typ tre. Ja, lite mer än två veckor kvar. Så att, men det är viktigt att börja tid om man ska haka på i toppen. Och Martin ska ju vara med i år också. Det blir jäkligt. Ja, nu ska jag peta ner alla ifrån tronen. Nobadinho, Josse, ja. Danne. Alltså, det är många som jag ska peta ner. Som jag gjorde back in the days. Alltså. Riktig kung på det där. Men nej, det är en rolig grej. Som sagt, Discorden har vi ju för dem som använder det. Skitbra tool. Ja. Har man inte Facebook så man ska både och tycka Discord och Facebook. Det kommer ju vara väldigt mycket Twitter baserat på vår... mycket fantasy baserat på vår Twitter. Så gå in gärna och följ vårt Twitterkonto där. Så där kommer jag uppdatera väldigt mycket. Super. Det blir jäkligt fint. Jag kollar lite här nu på grejer. Ditt headset, du har ju någonting du har kopplat in i datorn, antar jag. En sticka eller någonting. Ja, just det. Ja, du borde prova byta slott på den eller försöka trycka in den ordentligt. Ja, ja. Folk, ska jag testa nu? Nej, det behöver inte. Men folk har diskuterat ifall det kan vara... För de kan även när datorn är avstängd så kan de få det ljudet så länge nätaggregatet ger el. Okay. Så det kan vara att det är någon form av elfel som blir eller någonting som stör. Det är bra där. Jag slutar inte för att skicka tillbaka det. Du får byta. Jag har sparat kartongen i alla fall, så det är bra. Ja, men det ska nog räcka ändå. Vill du nämna något sista om ditt älskade Allsvenskan Fantasy? Ja, vi ska väl inte, vissa älskar ju Allsvenskan Fantasy också och inte bara vanlig FBL. Sen kommer det ju bli mer fokus på vanlig FBL än Allsvenskan. Men just nu så är det två matcher ikväll, måndag. Så det är inte färdigspelad omgång. Men ställningen, nu fick jag upp fel liga här. Ställningen just nu är att Tobias Barmark har tagit över ledningen igen från Petter Vanjura. Och på tredje plats har vi Tobias Palmersjö som har klivit förbi mig. Och sen jag ligger fyra. Och Viktor Tolbrand smyger, som jag sa. Han blir vass i år igen. Med lag kylskåp. Smyger upp på en femte plats här. Rutger har ju liksom sjunkit som en sten och liksom har, han har kastat säsongen, tror jag. Han har ett horribelt lag just nu. Så blir det när man missar två deadlines. Alltså då är man inte med, då är man inte alert, då kommer man tappa i rank helt enkelt. Men han kanske lyckas göra comeback. Ja, troligtvis. Jag är inte med. Men första säsongen där. Ja, då kommer inte sist. Nej, det gjorde du inte. Det var väl Mao. Ja, han är fan sämst. Han är sämst. Hörde du det? Han är fan sämst på fantasy. Ja. Till och med jag slår det som inte ens kan nämna en svensk landslagsspelare. Men så är det med AIK. Det. De vet inte hur man håller på att göra bra fantasylag. Så, ja. Bra. Nej, men det var väl det om fantasydelen, tror jag. Lite mindre saker att prata om, ja. SM börjar närma sig i alla fall. Jag är fan riktigt taggad alltså. Ja, då är min fråga, har ni gjort något schema sådär? Eller liksom vet ni vad ni ska spela? Men jag har kollat lite grann. Jag har kollat lite grann. Eventuellt ska jag göra ett litet större paket med sidoeventsen. Och kanske försöka sälja av lite procent i sidoeventsen. Inte i main, där kommer jag nog byta procent. Just i sidoeventsen, bara för att kunna spela så mycket som möjligt. Så bara köta på. Jag är jävligt taggad på live hockey, så jag är jävligt taggad på att spela många av eventsen. Sjukt nog så jag känner också att jag är riktigt taggad, så jag kan också åka dit, steka 15 minuter och sen fold. Fan, det hinner dricka upp en hel bärs innan du lägger. Ja. Du vet, man bara sitter där och bara, en öl till så här, jag måste fundera lite till. Liksom. Fy fan alltså. Ja. Nej, det är så vidigt. Och när någon kallar på klockan, då blir man skogstor. Så gör du bara en liten helmet. All the time, they call the clock. Nej, men är det inte han, Martin Cabell, som bara
Är inte han som kallar på klockan hela tiden, Martin? Jo, de gjorde det ett tag. Ja. Det är typ samma sak med Wilke Su för att de blev lack på honom. I'm in the middle of a hand. Please. Stop. Shut up. Alltså, han är ju riktigt sjuk. Ja, det ska bli kul. Filmpågressen.com, ja. Där finns ju SM-schemat. Ja, som man kan se för er som ska åka. Det, vi har ju... nu i veckan också, jag är ju borta så jag... Som det ser ut nu kommer jag inte streama idag på onsdag, alltså idag när det släpps, den 20. Men det går ju fortfarande SM-kval som vanligt, 19.00, 20 euro inköp på Puff, med möjlighet att rebuya de första timmen. Lösenordet är ValueSM, V-A-L-U-E-S-M, med små bokstäver. Så, och där är ett SM-paket värt 1100 euro garanterat. Så in och lira det, se till att ta chansen. Det finns även kval på Unibet, på Coolbet, på Party finns det säkert. Ingen aning faktiskt, eftersom jag inte spelar där. Men Unibet och Coolbet 100% i alla fall. När man har en mouse, SM-rulle med extra sås och sånt där, där kan man ju gå in och slå han på fingrarna utan problem. Ja. Yeah! Och sen se till och glöm inte The Festival Online då. På tisdag och torsdag och söndag. Och söndag såklart. Ja. Sen spelas under serien är 1 augusti. Okej, okej. Okay, okay, ja. Ja, så det tar veckor till. Yes. Och har ni inget konto så vet ni vad ni ska göra. Då ska ni regga via oss. Ja. Så stödjer ni oss. Ja, på kasse. Exakt. Bonusar. Ja. Nej, men fasen var bra. Förutom att min mic är helt... Ja. Nej, men det blir... Fan, jag är riktigt pokertaggad alltså. Men jag kommer inte kunna spela så mycket. Vi åker upp... Ja, nu här, när det här släpps då har jag varit och gått på Ulvön. Sen på torsdagen åker vi upp till Kalix. Och så ska vi vara där, vi ska på dop och grejer. Men jag kommer här på söndagen och är redo på söndagsgrinden. Jag tror att frugan stannar där ett par dagar till. Men jag ska hem och... whina lite. Ha lite ja, wifi-fritt alltså. Ja, då... Gräs enkla lite grann. Ja, gör du rätt. Ja, jag tror inte det är så man böjer det ordet, men det lät bra. Det är fantastiskt. Ja, nej, men det var väl kanske allt då. Ja, alltså Dannes klickar ju, alltså det får mig att typ vilja gå med lilltån och kasta den till en gås alltså. Du kan ju tänka mig att jag kan nog hantera det ganska bra, men jag kan verkligen förstå Robin liksom, det kokar inom han. Och fy fan, det kom en trippel också. Ja, det var helt sinnessjukt. Det var fyra, vad inte. Det är som att Danne alltså, är riktigt tight i sketan och bara släpper ut småfisar hela tiden. Det riktiga smatterband alltså. Ja, riktigt sketnad. Ja. Men vi säger så innan det kommer alldeles för mycket smatter. Tack till alla som har lyssnat på avsnitt 103 av Väljepodden. Podden där vi pratar poker, betting, fantasy, fotboll och mycket därtill. Ha det så jäkla bra, så syns vi nästa vecka. Hej på stream. Tja. Hej då. Hej då.